och välkomna till Sefronius sällskapsspel. Idag ska vi titta på ett spel som garanterat inte hamnar på loppisar. Inte på aldrig. Det här spelet är både dyrt och svårt att få tag i. Ja, inte just den här versionen. Men en gång i tiden så fanns det Civilization utgivet av någon som hette Avalon Hill. Det där tyckte Sid Meier, en gammal programmerare, tyckte han var jättebra spel. Så han gjorde helt sonika ett dataspel av det Civilization brädspelet. Och nu är cirkeln sluten, för med Civilization 4 så har också Sid Meier fått sitt egen brädspel. Sid Meier's Civilization The Board Game. Jag har också köpt till expansionen Fame and Fortune. Mycket tack vare att jag tycker att det är lika bra att ta allt på en gång. Och det visar sig vara ett mycket bra beslut. Det är utgivet av Firaxis och Fantasy Flight Games. Det finns både i Sverige och jag skulle gissa också utomlands att få tag i. Ganska enkelt faktiskt. Men det ligger runt en 4, 5, 600 kronor tyvärr. Uppfinnaren heter Kevin Wilson. Han har till och med sitt namn på boxen. Det tycker jag han ska ha. Det är ett strategispel. Och ni som har spelat Civilization behöver ju egentligen säga mer vad det är för typ av spel. 2-4 spelare. Ålder. Här undrar jag, för det finns egentligen ingen riktig ålder. Jag skulle väl säga snarare, det handlar inte om du har någon ålder eller inte. Har du spelat Civilization, då är det här spelet för dig. Det bygger alltså oerhört mycket på Civ 4 och är mycket likt, men detta är faktiskt bättre. Det finns 4 olika sätt att vinna, men med hjälp av expansionen så kan man faktiskt vänta lite med att välja väg. Det tyckte jag var intressant. Vi dyker in i det, eller hur? Ja, ni ska ju inte tro att jag kommer att sätta upp ett fullt spel. Det kommer jag ju inte göra. Här under ligger brickor, enstaka brickor. De ser ut så här på ena sidan, och hur de ser ut på andra sidan vet man inte förrän man har skickat ut en nybyggare. Och då hittar man till exempel hyddor och material till exempel. Och sen ligger den uppe. Och här gäller det som vanligt att äga delar av de här lantgrejerna och hitta på och bygga på dem. Sen är det mängder med brickor. I den här regelboken, som är en riktigt tjock regelbok, har de gjort ett perfekt upplägg på hur man ska sätta upp det. Det finns alltså ytterligare en spelplan där man lägger många av de brickor som man behöver använda under tiden. Plus att där får man också se hur man ligger till om man har klarat sig. Jag kan ju bara visa för skojs skull, jag vet inte hur bra det syns. Men här har vi alltså ett Space Flight. Alla kort är på engelska, givetvis. Och immediately win the game with a tech victory. Så går det till om man har den till exempel. Men då är du nere på 5:e nivåns teknologi. Vi har arméer, vi har dem. Alltså det är hur mycket som helst. Så här ser det ut som man kan spela. Det här är The Chinese. Med Wu Zetian. Och här har man då olika rattar som visar hur mycket teknik jag har, hur mycket guld jag har och så vidare. Hur mycket min trading är. Det är alltså jätteviktigt att hålla reda på medan man håller på och kämpar. De i sin tur har även sådana här kort som kan vara startarea. Och då kan man se var man ska starta någonstans. Nu har jag blandat här. Den här högen till exempel är från Fame and Fortune, det vet jag. Men om man nu har blandat det här en gång så är det ingen fara. Det går ganska lätt att separera. Men jag tror inte man gör det. Jag tror snarare att man behåller det ihopslaget. Ja, hur ofta spelar man det här då? Ja, här gäller det faktiskt att få tag i spelare som verkligen älskar sitt Civilization. Jag skulle mycket väl kunna tänka mig att jag kan få ihop 4 personer ganska lätt och få spela det här spelet. Men en av dem bor väl i Nebraska eller vad det var, så att det kanske inte blir det nu i närmaste tiden i alla fall. Det är ju lättare att spela multiplayer kanske på dator. Men är man minsta intresserad av Civilization och tycker om brädspel med mycket saker i,
då är det här ett absolut givet tillfälle. Det är krångligt, det tar lång tid och som sagt, man måste känna till hur man spelar Civilization. Det är nästan ett grundkrav. Gott om tid, gott om kaffe, gott om mat. Så ska det här spelet kunna gå en hel lördag. Det ska inte vara några problem. Jag älskar detta spelet. Jag har ännu inte fått spela en äkta omgång. Jag har bara testspelat själv. Men det finns ingenting som jag kan tycka illa om i det här fallet. Det finns en nackdel som jag har läst någonstans. Och det är att den tyska spelaren, kommer inte ihåg vad han heter. Men om man äger honom så har man tydligen fått en fördel för mycket. Och om man dessutom börjar med att starta på den grundruta som den tyska spelaren ska använda. Då kan han vinna på 2-3 drag. Och det är inte riktigt avsikten. Men med hjälp av Fame and Fortune så jämnar man ut fältet lite i alla fall. Plus att känner man till det här så då väljer man ju bara se till, antingen väljer man Tyskland själv eller så ser man bara till så att han kan inte bygga sin andra eller tredje stad. Så enkelt är det. Då satsar man på att slå ut honom helt enkelt. Ja, det här är det är ett fantastiskt spel. Men det kräver tid, koncentration, fokus. Ja, och verkligen initierade spelare. Men det är värt pengarna. Det är min huvudpoäng. Det är värt pengarna. Så är det. Tack för att ni har tittat. Hej då!